Jag ska pröva de här rötterna, så prövning. Vi kan ju börja med den positiva. Sådär. Så då har jag ju vänsterledet är lika med 2 multiplicerat med LG3 som är ungefär lika med någonting här då. Vi ska se. 1 här. 2. LG3. Så. Ungefär lika med 0,954. Högerledet. LG9. Ungefär lika med. Tar vi LG9. Blir samma sak. Så x lika med 3, den är OK. Så det är helt korrekt. Så x är lika med 3 är en rot eller är en lösning. En lösning till ekvationen. Och så sen gör vi prövning på nästa. X är lika med minus 3. Vänsterledet 2 multiplicerat med LG minus 3. Och nu stöter vi på problem här. Kan ej beräkna logaritmen på ett negativt tal. Det går inte. Vi kan prova att slå log minus 3 här och det kommer att bli icke-reellt svar. Det finns ingen reell lösning till det här. Så det betyder då att x är lika med minus 3 är inte en rot eller en lösning då till ekvationen. Sådär.